Hej, välkommen. Linda Norman heter jag och jag jobbar på We In Sports som mental tränare. Jag är bland annat utbildad i avspänningspedagogik och idag tänkte jag prata lite med dig om avslappning. Varför är avslappning bra? Jo, det påverkar hela oss. Det är som kroppens naturligt lugnande medicin. Det påverkar våran hjärna bra, våran kropp. Vi får snabbare återhämtning, bättre humör, påverkar immunförsvaret positivt och så vidare. Vi kan jobba med avslappning både muskulärt, kroppsligt men också mental avslappning. Man kan använda det som en separat del för bättre återhämtning men också i allmänhet generellt för att stärka vår hälsa. Det kan vara lite svårt i början, det här med avslappning. Och man vill gärna tänka i termer av, gör jag rätt? Gör jag fel? Men avslappning är inte viljestyrt. Utan det kommer liksom när vi tränar kroppen på ett sätt. Det blir bättre med träning. Så ju mer du tränar avslappning, ju lättare kommer det att komma ner i avslappning. Och idag så tänkte jag att jag skulle hjälpa dig och guida dig genom en skön stunds avslappning. Du kommer att behöva sitta eller ligga bekvämt. Om du väljer att sitta får du gärna ha en kudde bakom huvudet. Någonting så att du kan luta huvudet. Se också till att du stänger av telefonen. Och att du kan vara på en plats, en lugn, skön plats där du gärna får vara ostörd. Då förutsätter jag att du ligger så bekvämt eller sitter så bekvämt som möjligt. Och vad jag än instruerar dig till att göra, så utgå ifrån din kropp och gör det som känns rätt för dig. Avbryt om det är någonting som inte känns bra. Så då föreslår jag att du tar ett djupt andetag in genom näsan. Och så pustar du ut skönt genom munnen. Ha gärna slutna ögon om du tycker att det är okej. För att minska stimuli från omgivningen. Och upprepa en gång till. Andas in genom näsan. Och pusta ut genom munnen. Och nu, om du vill, så kan du övergå till att bara andas in och ut genom näsan, om det är möjligt för dig. Och du kan känna hur din kropp med utandningen får ta mer och mer plats. Och att kroppen släpper taget vid varje utandning. Bara rikta uppmärksamheten inåt, in i dig själv och din egna kropp. Och fortsätt att andas i det tempo som din kropp själv känner att den vill andas. Du kanske redan har börjat lägga märke till hur du andas. Hur andetaget känns. Och var någonstans det känns. Om ditt andetag hade en färg, vilken färg skulle ditt andetag ha? Kanske kan du uppleva ditt andetag som en form. Om du kan, pröva att förlänga din utandning lite grann genom att bromsa den med viljan.
Skapa en kort paus mellan inandning och utandning. Låt andetaget få ta plats i dig. Tillåt bröstkorgen att få växa sig rymlig båda till sidorna, framåt i rummet och bakåt i rummet. Mjukt och behagligt. Långsam utandning. Andas in och släpp taget på utandning. Du upplever säkert att kroppen känns lugnare när andetaget blir lugnare. Och redan nu kan du släppa taget om ansiktets muskler. Låt pannan få släta ut sig. Släpp taget om käkar och tillåt ett mellanrum mellan tänderna. Känn in hur din bröstkorg känns. Nu när andetaget möjligen känns behagligare. Känn in din nacke. Halsen. Dina axlar. Din rygg. Följ hela ryggen. Och känn hur du släpper taget och slappnar av mer och mer. Du kan känna in din mage. Höfterna. Och ditt säte. Bara känn in kroppen som helhet just nu. Hur är läget med din kropp idag? Kanske känns den avslappnad och lätt. Eller kanske finns det några spänningar eller någon del i dig som ropar lite extra på din uppmärksamhet. Jag kommer alldeles strax be dig att hålla andan för ett kort ögonblick efter att du har andats in och fyllt lungorna med din luft. Ta ett djupt andetag in, fyll lungorna hela vägen upp till nyckelbenet och så håller du andan för en liten kort stund. Håll kvar, känn hur bröstkorgen och lungorna blir spända. Känn hur bröstkorgen är förhöjd. Och släpp taget och låt bröstkorgen bara få jäsa ut och flyta ut. Bli mer och mer avslappnad. Du ska få göra samma sak en gång till. Du kan andas in, fylla lungorna hela vägen ner från magen, upp över bröstkorgen, hela vägen upp till nyckelbenet. Och där håller du andan och lägger märke till hur bröstkorgen är förhöjd, spänd och att det finns ett litet tryck. Håll kvar
Och sen bara släpper du ut och fullständigt släpper taget. Tillåter bröstkorgen att jäsa ut. Känn hur axlarna faller bak och faller ner. Fortsätt att slappna av i ansiktets muskler. Ett litet mellanrum mellan tänderna. Utslätad panna. Tunga ögonlock. Bara känn in kroppen just nu. Lite tyngre. Men ändå lite lättare. Och du kan sjunka djupare. Och djupare. Ner i avslappning. Tyngre och djupare. Njut av en skön avslappning som börjar komma. Och den kommer när den kommer. Du kommer att kunna träna din kropp till lättare avslappning. Ju mer du gör det. Djupare avslappning. Fortsätt att slappna av precis så som du gör. Och bara njut. Fortsätt att njut. Så kan du med ditt sinne ta kontakt med ditt säte. Höger och vänster sida. Och bara känn in ditt egna säte. Nu ber jag dig att spänna skinkorna allt vad du kan. Bara spänn sätet och håll. Känn spänningen i musklerna. Upplev var någonstans det spänner och hur det spänner. Håll kvar. Håll kvar. Och släpp. Bara låt sätet få slappna av. Släppa taget helt och hållet. Och bara upplev skillnaden. Upplev skillnaden när du slappnar av i sätet. Precis så. Fortsätt andas. Mjuka, behagliga andetag. Så kan du spänna upp ryggen, de stora ryggmusklerna. Spänn upp ryggen i en båge. Svanka ryggen precis som en pilbåge rakt framåt i rummet. Och känn hur ryggen blir spänd. Res upp bröstkorgen och spänn hela ryggen. Pressa fram. Skapa en svank om det går. Och resten av kroppen är avslappnad. Det är bara ryggen som pressar fram och spänner sig. Spänn lite till och upplev spänningen. Och släpp. Låt ryggen få sjunka ner tillbaka in mot stolsryggen eller underlaget om du ligger. Bara släpp och känn hur ryggen kanske upplevs som förlängd eller större, mjukare. Mer plats i ryggen. När du känner att avslappningen kommer. Mer och mer. Om du sitter så kan du pressa tillbaka huvudet och nacken mot ett underlag. Eller så pressar du bak nacken ner i mattan eller madrassen. Och bara pressa ner nacken så att halsen och nacken blir spänd. Pressa bak. Känn hur hals och nacke är spänd. Pressa lite till och känn spänningen.
Lägg märke till hur det spänns. Lite till. Och släpp. Vila nacke och hals. Bara ta emot avslappningen i hela nacken. Ryggen. Halsen. Upplev hela baksidans avslappning. Säte, rygg och nacke. Så flyttar vi uppmärksamheten till axlarna. Så kan du få dra upp axlarna mot öronen och in emot halsen. Upp med axlarna, dra upp, spänn upp axlarna in mot halsen, håll kvar, känn spänningen, upplev spänningen, lägg märke till hur det känns, var det känns, håll kvar, lite till, kan flytta axlarna lite fortfarande. Uppe, men lite mer framåt. Håll kvar. Håll kvar. Och släpp. Låt hela axlarna få sjunka djupare och djupare. Tyngre och tyngre. Lite längre ner kan du nog släppa dem. Lite djupare. Känner armbågar och axlar långsamt kommer ner. Och med sinnet och dina tankar kan du få vandra till din panna. Kan du få rynka pannan allt vad du kan på just ditt sätt. Rynka pannan. Spänn den tunna muskeln. Rynka pannan. Håll kvar. Känn spänningen i hela pannan. Och så släpper du ut. Låt pannan få bli slät och mjuk. Ögonlocken kanske blir lite tyngre. Ögonbrynen åker isär lite längre ifrån varandra. Bekymmersrynkorna släpper taget. Pannan blir mjuk. Kanske kan du uppleva att hjässan blir rymligare. Så kan du få dra ihop dina ögonbryn mot varandra. Skapa en arg min. Dra ihop ögonbrynen allt vad du kan. Du jobbar fortfarande med pannan och trycker ihop ögonbrynen och spänner och spänner. Bara dra ihop. Håll kvar. Håll kvar. Känn spänningen i pannan. Och släpp taget. Låt ögonbrynen få vinka adjö. Åka längre och längre ifrån varandra. Och upplev hur pannan slätar ut sig. Slappnar av. Och ansiktet får mera plats. Känn friheten i ansiktet. Bara upplev hur mer och mer avslappning sprider sig, vilken varm våg i kroppen. Bara njut av mer och mer avslappning. Du ska få pressa ihop käkarna. Genom att bita ihop tänderna lite extra.
Pressa ihop tänderna lite extra. Bit ihop. Känn hur du pressar ihop och upplev hela spänningen i käkarna, i ansiktet, lite grann ner mot halsen och nacken. Pressa ihop. Håll kvar. Och släpp taget om käkarna. Bara vila. Nu kan du igen få tillåta det där lilla, lilla glappet mellan tänderna få komma. Avslappnat och behagligt ansikte. Du börjar mer och mer kunna släppa taget helt. Vi går vidare till tungan. Pressa upp tungan i gommen. Håll och känn efter effekten i hals och tunga när du pressar upp tungan i gommen. Håll kvar. Lägg märke till hur det känns. Och släpp. Låt käkar få skapa utrymme. Låt tungan få komma till rätta som den brukar få ligga. Pannan kan få vara mjuk, utslätad. Kinderna är avslappnade. Och du bara vilar. Lättare och lättare. Mer och mer avslappnad. Du ska få flytta fokuset till magen. Du ska få pressa upp magen och som om du spände upp en ballong, så pressa ut magmusklerna men fortsätt att andas. Och då kommer andningen att lägga sig lite högre upp i bröstkorgen. Och det är helt okej. Så pressa ut dina magmuskler, pressa ut magen, fortsätt att andas. Pressa ut lite till. Håll ut dem. Lite till. Andas. Och släpp. Låt magen få sjunka ner. Släppa och bli mer och mer avslappnad. Bara jäs ihop och låt hela överkroppen bli mjuk. Känn hur hela du är avslappnad. Och bara njut. Låt allt få vara. Du ska få möjlighet att bara sväva iväg dit du än vill sväva under en liten kort stund. Njut av avslappningen, friheten i din egna kropp. Avslappnade muskler. En tung men ändå lätt känsla kan sprida sig. Låt sinnet få flyta iväg precis dit det vill ta dig.
Kanske svävar du iväg likt ett löv i vinden. Fritt. Högt. Runt eller rakt. Upp eller ner. Framåt och tillbaka. Bort från allt och inget. Ner bakom det som var upp. Framåt. Var helst det finns den där platsen som du söker för ditt sinne. Och ännu mer. Bara njut av att kroppen sköter andningen galant. Kan du ta några djupa, rymliga andetag. Långsamt börja föra tillbaka uppmärksamheten utanför dig själv. Kanske hör du något ljud i rummet. Längre bort. Eller nära. Så kan du ta ett djupt andetag till. Komma tillbaka till rummet. Och när du vill, känner du redo. Så kan du vicka lite på huvudet. Rulla axlarna ett varv eller två bakåt. Och försiktigt väcka kroppen och komma tillbaka i rummet. Och när du känner dig redo så öppnar du dina ögon. Orientera dig i rummet. Välkommen tillbaka. Jag hoppas att du fick möjligheten att komma ner i varv. Kände du att du kunde slappna av idag? Och om du skulle fortsätta att träna precis den här typen av avslappning där du spänner en muskel först och sen släpper taget. Och du kan göra precis på ditt sätt. Men jag uppmuntrar dig till att gå igenom kroppen, spänna och sen slappna av. Och låt det här med krav och prestation få pausa. Det finns ingen krav och prestation i avslappning. Gör det på ditt sätt. Jag uppmuntrar dig och jag utmanar dig till att börja med avslappning några gånger i veckan. Så lovar jag att det kommer ha en god effekt på dig. Lycka till!